också. Sex sökte upp. Alla redo? Ja. Ja. Jag ser upp. Det är ganska random. Det var en dag klockan två, jag skulle ut och gå. Träffade en man på stan, han sa hallå, hallå. Vet du vad klockan är? Jag sa att den var två. Tack så mycket sa han då, hej då, hej då, hej då. Hej då, hej då. Läste jag på löpsedeln om USAs president. Han skulle bygga mur och sa att klimatkrisen aldrig hänt. Jag tänkte vilken parodi vi lever i. Sen tänkte jag vädret är fint men det skiter jag i. Hej då, hej då. Hej då. Från en demonstration. Det var något som hänt, du sa nu krävs det aktion. Jag nickade, höll med och sa fy fan och helvete. Sen tog jag med det till ett fik och bjöd på en kopp te. Jag sa fint, du engagerar dig och driver en kamp. Någon måste göra något åt helvetes Donald Trump. Men ibland när det är vackert väder vill jag bara ut och gå. Gärna på en eftermiddag när klockan är två. Komma! Hej då! Allihopa på streamen.